Alltså jag har inte, min hjärna funkar inte så här fort. Jag bara kastar grejer. Jag måste trycka go, alltså jag har min ghost blade varje 10 sekunder. All den där lefärligt. Alltså jag måste göra en front flip innan jag slår. Petta ska bara... Vänta, you don't die, I'm gonna... Det är det. Albin drog han eller du svarade han? Eller? Jag tror det, jag hör hörnet alltså. Wow, Janne, du behöver inte bli arg alltså, vi driver. Jag skojar med. Ja. Jag skojar. Nej, det verkar inte som det alltså. Jo. Fan vad arg alltså, fan vad arg. One shot, alltså det är, vad fan ska jag göra? Alltså, hon är ju... Vad är det där för någonting? Jag förstår inte. På en sån här... Nej, jävlar. Klockan 10 varje dag så rullar läraren in så här... Ja, TV på... den legendariska TVn. Vi hade ju smartboarden, då tittade vi på det. De hade smartboarden, det var såhär lyxklass. Ja, det hade jag också faktiskt. Jag ser det. Jag ser läget. Jag ska på en demoniker. Ja, alla, vilken trött. Vad heter den andra Erik Sade? Hur gick den? Manboy. Och sen I will be popular. I will be popular. Alla låtar, var på alla Manboy. Alltså det var så cool när jag var liten. Bara, oh, ja, när glasen spräcktes. Var det verkligen? Ja, ja, ja det var cool. Det var så här, smoke and mirrors. Ja, jag älskar låten nu. Ja, det är för killbot. Vad var det du sa när vi spelade Clash nu? Säg något. Ja, men map of awareness, hallå? Det var sant. Jag brukar skylla för så jävla många. Det är ja, alltså det är officiellt nu. Alltså. Du kan inte blamea vår djungel eller igen, alltså. Vad kan man, alltså, varför kan man göra sådär med jag så för? Alltså. Vad? Vad fick du... Var fick du Jackie Chan accent ifrån? Jag. Ja, det lyckas ju voice crack så ofta. För att jag är... Ja, det är Liver Buster. Pushka. Pushka. Nice and dice. Grejen att han... Han har smite. Han är död. Satan. Det är såhär, sånt där. Sällan då. Ja just det, jag möter ju den här skillade kämpen som inte tar någon damage. Akta! Anton? Jag har stun. Jag har Lilja. Jag recallar Anton. Va? Spring! Åh, det är så fint. Spring bara. Jag fick en... Det är värt. Men nu fick jag en. Vad fan! Här kommer jag lägga W. Så jag ska bara uppgradera min mikro. Åh, oh, jävlar vad han kastar den. Vad då? Det finns bara en paket. Ha, min block! Åh, oh, herregud. Noll. Jag är heal. Vad slakt han. Bra. Fint, fint. Jag healar fem. Knappt har du det. Vi kan törna på en. Ska man lämna så? Fjärde, jag vet inte. Jag brukar... Aj. Vad ont det gjorde. Jag kommer bak, alltså... Från... Precis, kolla lågorna. Och vadå?
Hon är toppen. Långt. Ja. Ingen kill. Och Venus, och Venus! Lux, kom igen, Lux. Echo är ju vår ju. Är död. Ja, jag är död. Fan vad segt, det är Lux och Morgana just det, det är Yves. Babamspel. Oh. Nej, Adis, får jag somnas? Oj! Nice. Han täpar genom smoken. Blank. Åh jävlar. Kom han ifrån. Elias, du får ta i en bit med nästa gång. Vad är som händer? Sekt. What the fuck are you doing? Elias. Jag gick såhär, vi hade... Jag donar med. Jag ger gärna AK-en här. What the fuck? Nice. Han blev bannad. Ja. Fucking tar man. Give me a UP, man. What? Give me a UP. Wait, I give you some. Oh calm down, I'm not going to snack on. What the fuck are you doing? I don't have AVP, what the f... I have lock. See? Give him socket it. How do you play, you fucking bot? Fuck! You run out like a fucking twat. You play like a fucking silver pida. Anton VH. Vilken jävla movement. Anton, det var siktade. Anton VH. Confirm. Anton VH. Är det fuskan? I only play Glock. Original suck my dick. Yes. Nej, det var botten som sa det. Kan ni boosta mig så får jag 20 kills. 20 kills. Kolla off angles här alltså, han står så sexigt. Så sexigt. Vad är det där? Alltså jag knullar, alltså jag sköt, va? Minus 5? 0! Ah, ja. Original. Original. Original? Original? Hallå, original? De pushar från B, de pushar från B. Omrat original. Han uppe. Va? Det är två mid. Baba. Ass. Ducka! Asså? Bot. Original. Original. Oj. Sista väntrum, Anton, kommer väster. Planta. Tre skott, grabbar. Anton är sjuk i huvudet. Det är bara, det är militären som har gjort det. Åh, oh, shit, han är där. 58. Short. Nej, död. Suki. En till, minus 90. Död. 1 HP plant in above. Men. Ännu short. Så fucking död bakifrån, kolla huvudet. Kör han. One tap. Mid. Spray. One mag. Där. Gå och peka upp heaven och bara spray. Oh! Jag får hoppa om det. Nej men de bara, oh! Jag hoppas. Ett skott, kom igen. Kort. Jag menar, där. Du har tränat för de här situationerna. Jag har ingen defkit heller, så det är... Tillbjudning.
Alltså det... Vilken lite råtta. Nej, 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 nej! Har du? Alltså du kommer bli bannad! Ja, en till. Om du dödar på botten blir du bannad. Fan, det är barbecue on site. Du fick inspiration, jag sa det. Jag erkände, du fick inspiration. Du såg att jag hade en mål. Ej, kör.